Då har vi 7 ekipage bakom bilen. Elitloppet final, 100 meter kvar till start. De är iväg i 5. Tishon snabbstartar, dyker så smått till ledningen. Där bakom ett Obrion Dujares 8, Next Direction. Med det andra spår 3 på Propulsion, 54, Make the Mark. 5 Tishon, Next Direction är i närkamp. Bra med där bakom ett Obrion Dujares 3, Propulsion. Ur svängen strax upp till de första 5. Kihlström gör slag i saken. Här kom via Fredi med 3 Propulsion. Upp till 501, 500 km tiden 08,1. Fredi hinner 4 Make the Mark med som 2 i andra spår 8 Next Direction. Ut i andra spår då 1 Obrion Dujares. Där bakom Looking Superb, Million Dollar Rhyme avslutar. 5 Tishon i ryggen, 4 Make the Mark, 3 Propulsion är i andra spår, 1 Obrion Dujares i andra spår, 3 Dimner, 6 Looking Superb, längre ner Million Dollar Rhyme, Next Direction ut på långsidan, mindre än 700 meter till mål. Med 5 Tishon i ledningen upp till varvning, kilometertiden med 5 Tishon i ledningen är 09,9. Längden till utvändig Propulsion i ledarryggen Make the Mark. Obrion Dujares med som 2 i andra spår med mindre än 500 meter till målet. Dryga längden för ledande 5 Tishon i ryggen Make the Mark. Dryg längd till utvändig Propulsion. Tishon före Make the Mark. Propulsion. 1 Obrion Dujares provar en bit ut i banan. Strax är de vid upploppets början invändigt med nummer 5 Tishon. 5 Tishon, Make the Mark letar lucka. Är just nu andra Obrion Dujares mitt ut i banan. 5 Tishon med knappa hundringen till mål. 1 Obrion Dujares närmar sig den sista biten in mot mål. Tishon, Obrion Dujares, Tishon! Tishon först över mål. Men frågan är i vilken gångart, Peter Andersson? Ja, vi har ju funderingar på om det kanske var passgång här. Det... Lennart, Stefan. Alltså, det är chockrent. Ja, domaren har lite att tugga i nu, det kan lova, för det där är... Det är inte klockren passgång, men det är inte klockren... för elitlopp vi får uppleva? Dramatiken avlöser varandra. Det är inte klockren passgång, men det är på gränsen till passgång. Det är väldigt, väldigt nära passgång, men det här är tufft alltså. Det här är tufft för domarna att avgöra det här. Oj, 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 oj. Och som du analyserade rätt då, det gällde spetsstriden i alla fall. Ja, och så Jos Verbeek då, som, om han nu, om det är passgång och Jos Verbeek vinner loppet, vad hände 900 kvar? Ja, precis. Ja, helt ärligt, vad gör Karl? Han trycker... Ja, men han kör. Så där kör man i Frankrike, alltså. Det är en annan körkultur, det är någonting som det är så alltså, va? Det är väldigt nära passgång. Det är så nära passgång det kan bli. Jag skulle inte vilja vara barndomare eller måldomare i det här fallet. Alltså det är ruggigt nära. Lennart, Stefan, krävs det att höger bak, höger fram, att hovarna slår i marken precis samtidigt för att det ska räknas som passgång? Ja, exakt. Det gör det inte riktigt det. Nej, det är nej, det. Alltså, det är gör det. Så han kan klara sig, men alltså det är hårfint. Ulf Olsson, det var ingen Verbeek-styrning där. Nej, han kör det som vi gör i Sverige, då får säga. Och, alltså det här har ju så mycket dramatik för att ta honom på passgång på vinnaren i mål. Så är det frågan om vad gör man med Verbeek? Ja, nej, jag tror att han klarar sig fem, Andersson. Jag tror att han vinner loppet. Vad sa de i högtalarna? Nej, jag har inte hört någonting. Däremot så hörde jag att Sofia Aronsson pratade med kusken som inte vet själv om det var trav eller pass övermål. Nej, men de kör mot vinnarcirkeln i alla fall. Det kan bli så att Mark blir vinnare fast han är trea mål. Ja.
Jag tänkte att han skulle ta den för passgång och sen omgångsvis för trängning. Och... då kommer vi aldrig ha några fransmän som kommer till Elitloppet. Ja, då kan vi döpa om Elitloppet till den nationella SM. Matchen. NM, då döper vi till NM. Men det är väl ändå klart att NM 2020. Ja. Den är ju solklar att han bara kör rätt ut. Ja, jo, det är det ju. Men det är 900 kvar. Alltså. Men, ja, ja. Det kan ju dröja en stund både där med det ena och det andra. Så att, jag tror, alltså jag tror pojkar att den här som vann, eller den som är